alla de vi som går och röstar i vallokalen eller som har förtidsröstat i god tid, rösterna finns i vallokalen och räknas i varje vallokal på natten och rapporteras in. Sen så finns det andra röster, det är utlandsröster till exempel, och så är det också människor som har förtidsröstat fast för nära in på valdagen, så deras röster har inte hunnit skickas till vallokalen, de kanske röstar till och med samma dag, och då har de inte hunnit räknas, utan de räknas först nu senast onsdag. Och eftersom de rösterna, det kan vara ett par hundratusen röster, så kan de påverka på marginalen i alla fall ett par mandat hit och dit så att säga. Mm. Och då vet vi, om vi tittar på gamla val, så vet vi att från 2010 och 2014 och även tidigare, att vissa partier tenderar att gå lite sämre när man lägger på onsdagsrösterna. Andra partier tenderar att gå lite bättre. Socialdemokraterna brukar backa någon tiondels procentenhet eller två. Och Miljöpartiet sen brukar gå framåt någon tiondels procentenhet. Moderaterna brukar också gå framåt lite grann. Och det beror väl på vad det är för sorts väljare som ingår i den här potten helt enkelt. Vad tror du får för konsekvenser för valresultatet i det här valet? Om man tittar på och så gissar man att det blir ungefär samma som det blivit de senaste valen, då är min bedömning att Socialdemokraterna kommer att tappa ett mandat, men att Miljöpartiet kommer att ta ett istället, vilket gör att de rödgröna inte kommer att förlora något mandat. Och eventuellt blir det också en förändring inom alliansen, att Centern tog det allra sista mandatet även på valnatten med rätt så små, lite marginal. Och det kan då gå till största sannolikhet kanske att gå till Liberalerna eller Moderaterna ifall Centern skulle tappa det. Men som det ser, om det inte blir väldigt mycket annorlunda mot det blivit tidigare år, så ser det inte ut att bli någon omskiftning mellan de olika blocken så att säga.